Nu blir det en speciell sång från Händige Manny. Vi nu jobba och fixa vill. Vrid och vänd. Klick nu till. We will work together now. Vi samarbetar nu. Slippa mötena. Banka på. Vänd och vrid. Så hårt det går. Var och en har ett särskilt jobb. Vi samarbetar. All together. Kan vi fixa allt. Så där ja. En kaninbur till en väldigt speciell kanin. Händige Manny på Disney Junior. Magin börjar här.